Sådär. Välkomna tillbaka till alla åhörare och välkommen till panelen, den sista panelen för dagen. Som ska handla om det som vi alla nästan pratar om idag, covid-19 och i det här fallet dess effekt på mänskliga rättigheter och demokrati. Det är som sagt så att den här pandemin har orsakat både stor ohälsa och tagit väldigt många liv. Och för att förhindra smittspridning har en lång rad snabba beslut ofta fattats av världens stater och ibland mycket ingående på människors rättigheter. Och i spåren av de här besluten så har också kränkningar och inskränkningar av mänskliga rättigheter och demokratiska principer gjorts och tagits. Och det tänkte vi skulle prata lite om här idag. Och jag har tre experter med mig som där vi tänker att vi ska titta på både hur det ser ut idag kan också blicka framåt och vad det kan få för effekter för framtiden. Och jag tänkte presentera er tre panelisterna här nu. Ilse Brandt-Skeris, assisterande generalsekreterare vid FN. Och som har huvudansvaret för mänskliga rättighetsfrågorna där. Och chef för högkommissariens kontor. Ilse har haft flera ledande positioner på nationell och regional nivå tidigare i människorättsorganisationer som OSCE, där hon var också var chef först och sen, eller var chef och tidigare även högkommissarie för nationella minoriteter. Hon har också en bakgrund i civilsamhällsorganisationen det lettiska centret för mänskliga rättigheter, där hon var chef mellan 2002 och 2011. Och sen 2016 har hon en forskartjänst vid Raoul Wallenberg-institutet i Lund i mänskliga rättigheter och humanitär rätt. 2017 valdes hon in som expert i FNs människorättskommitté och det är den kommittén som granskar hur medlemsstaterna lever upp till sina åtaganden enligt den konventionen om de medborgarpolitiska rättigheterna. Och Ilse är som sagt sedan i år assisterande generalsekreterare då vid FN. Och hon talar många språk, ett av dessa är svenska. Vilket vi är väldigt glada för här just idag eftersom det här är ett samtal som vi ska höra på svenska. Med oss också har vi Erik Halker som har 20 års erfarenhet som journalist inklusive 17 år som frilansjournalist, om mina uppgifter stämmer, med hela världen som arbetsfält. Sen förra året, 2019, är du ordförande för FN Sveriges avdelning för Reporter utan gränser. Som arbetar med att stärka pressfriheten och det fria ordet i världen. Och du är senior också, men vi vet att du har varit här tidigare tror jag. Chefredaktör på tidningen Omvärlden som numera är en nättidning. Men som är den kanske största tidningen vi har som tar upp just globala frågor. Och Annika Silva Leander som är chef för avdelningen för demokrati och politisk analys vid internationella IDEA. Alltså Institutet för demokrati och electoral assistance, val. Assistans kanske, dåligt översatt svenska. Och också har blivit expert på coronavirusets inverkan på den globala demokratin. Men har också granskat i sitt arbete, granskat det minskade demokratiska utrymmet för civilsamhället. Och jag såg faktiskt igår av en händelse att du alldeles nyligen, bara för ganska nyligen skrev en artikel om covid och demokrati just hos i Eriks tidskrift om världen. Det visste jag inte om tidigare, så det var en liten rolig anekdot om man säger så. Jag tänker att jag ska ge ordet. Det här seminariet ska vi ha lite mer av presentationer. Och jag tänkte ge ordet här först till Ilse Brandt-Skeris. För att ge oss en övergripande presentation om hur hon ser på läget för de demokratin och de mänskliga rättigheterna i världen idag i skuggan av den pågående pandemin. Så varsågod och välkommen Ilse och varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket Anna, jag är verkligen glad att jag får vara med här och det ska bli intressant att höra er i panelen och andra hela diskussionen som jag ser fram emot. Jag är svensk, född i Sverige, men mina föräldrar var lettiska så jag är både lettisk och svensk. Men jag skulle vilja varna att jag är i mitt arbete med mänskliga rättigheter på engelska. Vi får se hur terminologin går. Ni får hjälpa till om det behövs. Du hörs lite dåligt. Du har inga hörlurar eller någonting som du kan... Jag hör faktiskt inte det, men om jag sitter lite närmare. Lite närmare kanske. Är det bättre? Tack. Hörs det bättre nu? Lite bättre, ja. Tack. Okej.
Så då ville jag bara börja med att nämna några saker och se var ni andra i panelen tar det. Vi vet att covid-pandemin har haft naturligtvis en direkt negativ effekt på demokratin genom åtgärder som inskränker mänskliga rättigheter. Många länder har vidtagit nödåtgärder. Och vi vet att mer än 95 länder i världen har förklarat undantagstillstånd. Och 47 av dem har begränsat yttrandefrihet minst. 128 har vidtagit åtgärder som begränsar församlingsfrihet. Och 50 eller så har vidtagit åtgärder som inskränker på privatliv. Så vi vet ju naturligtvis, alla vet ju det, att folkrätten tillåter temporära inskränkningar under vissa förhållanden. Men de måste ju vara lagstadgade, nödvändiga, proportionerliga och de ska inte diskriminera och ska vara tidsbegränsade. Och det är ju en väldigt viktig poäng just nu. Många av de här begränsningarna på mänskliga rättigheter i samband med pandemin uppfyller för närvarande de villkoren. Men vi har ju noterat djup oroande exempel när vi har regeringar, även i så kallade väletablerade demokratier, som verkar använda sig av pandemin som undanflykt för mänskliga rättighetsöverträdelser och för att ta till sig makt också. Vissa restriktioner som nu presenteras som argument om allmänna hälsan liknar i stor del de som tidigare har vidtagits också med motivering om att de förebygger terrorism till exempel eller som på annat sätt inskränkt det demokratiska utrymmet. Och både före och under pandemin har sådana åtgärder använts för övervakning som vi vet av både politiska aktörer, civilsamhället och framförallt också risken för människorättsaktivister som vi vet har ökat under senare. Kumulativt har dessa begränsningar på fredlig församling, förening, rörelse, yttrande, privatliv en enorm potentiell undermineringseffekt på parametrarna vi behöver för att vår demokrati ska fungera. Så utöver de specifika åtgärderna så kan vi då argumentera att pandemin har skapat en hel omgivning, en miljö av undantag som i sig är en utmaning och ett hot för kvaliteten på den globala demokratin. Men trots det och trots alla de här oroande exemplen så kan vi ju se att ännu så länge har vi inte nått en nivå av systematiska globala försök till att utvidga, förlänga eller förvandla de här åtgärderna till permanenta. Men det vill jag inte säga att det inte finns några sådana försök, men att pandemin än så länge inte verkar förbli en faktor på lång sikt som skulle kunna användas på det sättet. Men vi måste naturligtvis förbli väldigt vaksamma vad gäller det här, både vad gäller institutionerna för demokratin, strukturer, myndigheter och civila samhället som ju är, som jag nämnde redan, under så stark press som vi ju alla vet. För det andra så skulle jag vilja också nämna att pandemin har satt en enorm press på den globala demokratin också genom den negativa effekten på den socioekonomiska jämlikheten. Vissa regeringschefer har vi hört har försökt att föreställa pandemin som enande för världen. De understryker att covid-19 är ett hot mot varje människa och att inget land eller deras invånare kan leva i säkerhet om inte alla gör det. Att det visar verkligen en sån pandemi, påvisar ju att vi alla är relaterade till varandra i världen. Och det är ju ett väldigt välkommet argument för solidaritet. Men samtidigt så vet vi ju att vissa invånare inom länderna och vissa länder globalt är långt mer utsatta vad gäller både hälsa, sociala, ekonomiska och politiska effekter av covid-19. Så de pandemirelaterade riskerna för demokratin är störst för miljoner eller till och med miljarder människor som lever utan tillgång till grundläggande skyddsfaktorer som adekvat levnadsstandard, hälsovård, rent vatten, mat, arbetssäkerhet och sparande.
alla de här faktorerna som vi ofta grupperar under begrepp som ojämlikhet eller fattigdom eller marginalisering. Men de leder till allt djupare skillnader och mindre tillit mellan folk och mellan folk och regeringar och myndigheter, men även mellan människor. Så pandemin har ju lyft fram i dagsljuset. Jag vet att ni har pratat under dagen och jag är säker på att jag inte nämner någonting nytt. Men ändå, jag är glad för att jag får vara med och försöka ta fram de här faktorerna. Så genom pandemin så ser vi ju att de långvariga ojämlikheterna har lyfts fram i ljuset. De som vi alla har varit medvetna om, men inte alltid har, eller inte alla, utan vissa och andra har inte velat se dem. Men de har nu lyfts fram. Och de har lett till en politisk och social dynamik som kan hota demokratin globalt också. Vi ser en stark ökning i uttryck av rasism, xenofobi, diskriminering på olika grunder under pandemin. Och de växande klyftorna har utnyttjats av olika extremistiska radikala politiska aktörer som försöker vidga sin politiska bas genom olika metoder och medier under den här tiden. Och covid-pandemin har ju också gjort att ojämlikheter har ökat i sig, i och med att den finns redan under ytan, men effekten av pandemin som sådan har också haft den effekten. Och det gör att vi då inte längre förhoppningsvis kommer att blunda eller kan blunda för de strukturella ojämlikheterna i våra samhällen som vi ju nu ser. Man kan argumentera kanske att ojämlikheter både mellan invånare inom länderna och också mellan länderna är den största utmaningen för världen idag. Och det är naturligtvis någonting vi måste se till hur vi agerar nu när vi ska bygga upp våra samhällen och världen igen efter pandemin. I alla fall så skulle jag komma till den sista tredje liten punkt. Och då om vi ser till den här framtiden så skulle jag vilja argumentera och hoppas att vi alla här gör nu när vi är på mänskliga rättighetsdagen och i den här fina panelen. Att mänskliga rättigheter är centrala för vår framtid och för demokratin. Den direkta länken som finns där. Men samtidigt så vet vi att mänskliga rättigheter inte har haft en tillräckligt central roll i styrande och politik fram till nu. Demokratin, det är ju inte bara institutioner och processer, men det har att göra lika mycket med också hur folk verkligen lever. Hur deras sociala och ekonomiska situation är. Så för att bevara demokratin så måste vi skydda både lagarna och institutionerna som ger ramen för hur vi lever. Men samtidigt direkt relatera hur vi alla verkligen lever. Internationella mänskliga rättigheter och den allmänna deklarationen om mänskliga rättigheter i synnerhet är ju fortfarande en utmärkt grund för demokratin globalt och för individens rättigheter. Just för att den ramen är relevant för alla aspekter av människans liv och välmående. Såväl som lagar och institutioner. Så därför den här medvetandet att vi behöver mänskliga rättigheter som bas för vår globala respons till pandemin har vi också arbetat med på FN. FNs generalsekreterare Antonio Guterres talade just om denna dynamik i sitt tal till minne av Nelson Mandela som han gav i juli i år. Och jag vill också nämna till slut att han i februari i år så lanserade han Call to Action for Human Rights. En plan med som vi har identifierat för olika strategiska prioriteringsområden för, som ska finnas där för att vi verkligen fokuserar hela FNs agerande grundat på mänskliga rättigheter. Så att det inte bara är vi inom högkommissariens kontor eller vi som direkt sysslar med mänskliga rättigheter, utan att verkligen hela FN tar grunden i sitt agerande, lägger grunden i mänskliga rättigheterna. Och det här blev ju väldigt ännu mer aktuellt. Det lanserades i februari, men sen kom ju då pandemin som vi vet. Och
det blev också en punkt i utvecklingen som vi hade en möjlighet att verkligen försöka mobilisera, att få alla med, både medlemsstaterna som hade ett stort intresse för det då, för att hitta svaret på pandemin, men även, som jag sa, inom FN, alla delar av FN som kan ta det här då som en riktlinje i sitt arbete. Och det är ju nu också när FN fyller 75, så är det ju ett bra ögonblick att försöka se också till den framtiden hur vi gör det. Det finns andra element som jag gärna skulle vilja gå in på som FN kan eller försöker göra och ser hur vi kan agera tillsammans. Men jag tror att jag stoppar här nu och jag lyssnar gärna på mina andra panelister. Tack så mycket. Tack så mycket, Ilse. Vi ska verkligen se till att vi får tid att prata om flera frågor. De hänger ju så väldigt mycket ihop, även om inte mänskliga rättigheter och demokrati alltid sägs vara samma sak precis. Men ändå så finns det en bas där som är gemensam. Och jag tänkte ge ordet i det här läget till Erik. För att om det är någonting man har slagits av, tycker jag, i den rapportering kring vad som kränkningar av rättigheter under pandemin, är ju också hur media och journalister har drabbats. Och det vet ju du väldigt mycket om. Så jag ger ordet till dig. Om du vill ha hjälp med den här PowerPointen, så ska vi, eller vill du dela den själv? Ja, ni får jättegärna prova att dela, så slipper jag tänka på det. Ja, det är jag så fin om. Mm. Men absolut, tack så mycket också Ilse. Det är bara konstaterat att pressfriheten har satts under hårt tryck under den här pandemin. Jag hoppas att, ska jag dela den här kartan? Nej, jag tror att Josefin håller på. För det som hände var att vi, Reportrar utan gränser, lanserar ju varje vår i april vårt pressfrihetsindex. Och det görs ju med data från året innan. Så här års förra året så satt vi och pulade ihop och liksom hur indexet skulle se ut för det här året. Men sen kom pandemin parallellt med det här, så att när indexet lanserades i april så var ju det egentligen redan gammalt. Så att vi insåg att vi måste göra något annat, och mina kollegor i Paris, de lanserade något som heter Tracker 19, då, uppkallat efter delvis covid-19, men också artikel 19 för yttrandefrihet i allmänna deklaration för mänskliga rättigheter. Och i den här tracken då, så kan man följa, fortfarande än idag, men inte, som tur var, inte lika stor utsträckning, men fortfarande kommer in olika fall av övergrepp på pressfrihet. Och man kan säga att i det indexet som vi ändå trots allt lanserade vi fem, eller där lyfte vi fem kriser som pressfriheten står inför. Och de är ju de samma. Det är en geopolitisk kris där vi ser auktoritära stater och regimer som försöker begränsa, stoppa, bromsa yttrande- och pressfrihet genom att fängsla, döda, tvinga journalister att lämna länderna. Och så. Man jagar även journalister från sitt land i andra länder. Förlåt Erik att jag avbryter det där, men jag får precis höra här att Josefin har problem att dela med din PowerPoint. Så kan du dela bilden, så är det bättre, så har du den. Då gör det. Förlåt att jag avbröt. Och så ska jag göra en hel screen här bara. Så. Ja. Och så finns det en demokratisk kris. Där ser ni er själva här nu kanske. Jag vet inte hur det funkar. Så. En demokratisk kris där vi ser flera demokratiska länder som Ilse har varit inne på här. Men då också innan pandemin, där man på olika sätt genom populistisk politik eller på grund av den nationella konjunkturen försöker begränsa pressfriheten. Det här har vi också sett mer av. Ekonomisk kris ser vi ju för att, som hänger väldigt ihop mycket med den teknologiska krisen, att allt fler medier får tuffare ekonomiskt. Minskad annonsering, man måste säga upp folk,
man måste dra in på upplag, slå igen redaktioner och det sparas pengar. Den teknologiska krisen handlar ju mångt och mycket om de digitala plattformarna, Facebook, Twitter, Google etc. dit annonspengarna går, men också på plattformar där det inte finns press- och yttrandefrihet i den meningen som vi ser ur demokratisk synvinkel. Allt styrs via algoritmer på liksom, kontor i USA. Det är inte så demokratiskt. Och sen har vi en förtroendekris som har löpt under många år som också hänger ihop med de här. Alltså det finns ett minskat förtroende mot media och där journalisterna själva har slitit att skylla. Som jag sa då, så hade vi då Tracker 19 som vi lanserade. Och då, med pandemin så har vi sett att alla de här kriserna som jag nämner har förstärkts. Allihopa har förstärkts. Jag menar, den geopolitiska krisen, pandemin startade i Kina och sen i Iran gick den vidare. Tänk om den hade startat i ett demokratiskt land, då hade det här sett helt annorlunda ut, jag är rätt säker på. Den demokratiska krisen har Ilse varit inne på. Den ekonomiska krisen är helt uppenbar. Allt fler medier går under och får svårare att jobba på grund av den ekonomiska krisen. Den teknologiska krisen, vi ser allt mer desinformation och falsk information som sprids på de stora globala plattformarna. Också en förtroendekris, fast här så kan man lägga in en liten brasklapp att det är också så att många medier har fått ett ökat förtroende under krisen för att folk också har sökt sig till sina liksom, de sajter och de tidningar och medier man är van vid, liksom, en trygg famn, lite så. Men vi ser ändå i en sammanställning som vi har gjort från Tracker 19, det här är inte långt, det här är det vi har fått in på vår tracker, det kan ju vara hur mycket som helst mer. Men vi har 300 övergrepp på pressfriheten registrerade i vår tracker 19 på fler än 450 reportrar, och det här är då relaterat till covid-19. 35% utomrättsliga gripande, alltså journalister som har gripits utan egentligen någon officiell anledning på grund av sin rapportering om covid-19. 30% handlar om någon form av våld, övergrepp i fysiskt övergrepp. Och vi noterar också att de flesta av de här övergreppen skedde under den första perioden, under mars och maj. Sen har det ebbat ut lite. Men det sitter fortfarande 14 reportrar i världen fängslade på grund av sin rapportering om covid-19. Det har hänt två saker som kanske sticker ut i världen i år. Och de händelserna hade hänt ändå. Det vi ser i Belarus idag, det har skett vid tidigare val också. Det är Europas liksom sista diktatur. De är absolut sämst på pressfrihet i hela Europa. På plats 150 någonting av 180 i vårt index. Men årets val är ju någonting utöver det vanliga och hänger väldigt mycket ihop med pandemin. Och den folkliga protester vi ser är inte bara mot liksom mänskliga rättigheter. Det handlar ju också om hur regimen har hanterat naturligtvis covid-19. Det är fullständigt hårresande siffror med 449 övergrepp på pressfriheten sedan i maj. 368 gripna journalister. 62 har utsatts för tortyr och våld. Och nu på senare tid så tvingas varannan fängslad journalist att sitta kvar i fängelse för att de döms för ett brott. I USA har också varit val i år. Här ser vi också nyhet, och där hänger också upp med Black Lives Matter. Självklart, och också covid-19, hur regeringen hanterat covid-19, vilket har skapat otroligt missnöjd och oro i USA. Och ni ser själva på siffrorna här, under 3 års tid så kunde man registrera 118 attackerade journalister, 58 gripna journalister. På mindre än ett år så har vi sett mer än dubbelt så många attacker på journalister, och mer än dubbelt, eller ganska exakt dubbelt så många gripna journalister i USA. Det här är två exempel, Belarus och USA, på hur det ser ut på många andra platser i världen idag. Det här föreställer en bild på Amer Al-Halbi, en syrisk fotograf som har fått asyl i Frankrike och jobbar som frilans. Bara för några dagar sedan så slogs han ner av polisen i Frankrike på öppen gata under de protester som har varit i Frankrike mot en lag
som i sig är en effekt av covid-19, som Ilse varit inne på. I Frankrike, Spanien stiftar man nu lagar med liksom syftet att begränsa desinformation och falsk information. Men lagarna är så liksom luddiga och otydliga att de också begränsar press- och yttrandefrihet. De tar alldeles för snabbt och har en påverkan av politiska krafter som kanske inte har en fullt så demokratisk syn som de traditionella demokratiska partierna i de här länderna har. Vi har också Polen och Ungern. Ungern stiftade man lagar där det var förbjudet att sprida falsk information. Allt som inte var regeringens information var falsk. Och i Serbien grips det fortfarande idag reportrar för att man rapporterar kritisk och granskande journalistik om hur regimen hanterar covid-19. Ett par exempel bara. Vi ser totalt sett att, och så har det varit länge, Europa är den region i världen där pressfriheten är satt under mest press. Det är naturligtvis den region där vi har bäst pressfrihet i världen, men det är också den region där pressfriheten försämras mest över tid. Latinamerika, som vi nästan har glömt bort, vi hör mycket om Latinamerika, att det, covid-19 har slagit mot mycket, men vi vet inte så mycket mer i rapporteringen här hemma. Men Latinamerika har en väldigt ökande våldstendens mot journalister. Journalister utsätts för allt mer våld i Latinamerika. I Afrika har så många journalister gripits under covid-19. Men vi ser också i Afrika, och det brukar jag lyfta som de positiva exemplen när jag pratar om pressfrihet i världen. Det finns länder i Afrika som ändå går mot strömmen, där man försöker aktivt sträva mot en bättre pressfrihet. Vi kanske kommer in på det lite senare, men jag nämner snabbt här några lösningar. Och för att haka på Ilse här, eller kanske bara för att Ilse är med i panelen, så tycker vi att covid-19-pandemin visar, nästan förtydligar allt mer hur viktigt det skulle vara med specialrapportör i FN för skydd av journalister. Sen finns det en rad andra lösningar som vi ser också. Ska vi se om jag kan sluta dela här. Så att jag stannar där, tror jag, så länge. Tack så mycket, Erik. Jag har skrivit ner ett antal frågor här som jag tror säkert ni och andra panelister säkert också har en del uppföljningsfrågor. Men jag tänker att vi ska låta Annika göra sin presentation först, och sen så följer vi upp så vi kan samtala tillsammans. Annika, ni kom med en rapport så sent som igår, eller hur? Kring... Ja, precis. Ja, vi lanserade vår nya demokratirapport igår inför mänskliga rättighetsdagen. Så det var bra timing. Ja. Jag tänkte också dela min skärm. Ska vi se här hur jag gör det. Ser ni den? Ser ni skärmen? Ja, jag ser den. Ja. Bra. Det jag tänkte göra det är att presentera några utav rönen från vår senaste rapport. IDEA är en mellanstatlig organisation med säte i Stockholm, men vi jobbar globalt. Vi har kontor runt om i världen, och varje år så producerar vi en rapport om demokratiläget i världen. Vi lanserade den alltså igår, och då har vi tittat på hur demokratin mådde precis innan pandemin bröt ut, men också under pandemin. Och vi använder oss av ett index också, precis som Journalister utan gränser. Ett demokratiindex som vi har utvecklat och som tittar på kvaliteten av demokrati i 162 länder i världen. Och vi tittar på hur det har utvecklats sedan 1975. Och vi har ett rätt så brett begrepp av demokrati. Vi tittar på 5 huvudaspekter. Dels så tittar vi på hur pass fria val är och hur pass fria politiska partier är att agera. Men vi tittar också på fundamentala rättigheter, politiska och medborgerliga rättigheter, också sociala rättigheter och jämställdhet. Den tredje dimensionen är där vi tittar på kontroll av beslutsfattare, både formella kontroller som effektiva parlament och också oberoende rättsväsende och också en fri media.
Och vi anser också att avsaknad av korruption är en viktig del av hälso friska demokratier, och den sista aspekten är folkligt deltagande, både genom formella politiska processer som val och genom deltagande i civilsamhället. Men precis som Erik berättade så har vi också sett att under pandemin så är det svårt med de här indexerna som man uppdaterar varje år. Det är också vårt fall. Vi kommer ut med vårt index i juni varje år. Så att vår data just nu går till slutet på 2019. Och situationen då var ju helt annorlunda än vad den är nu. Så vi var också tvungna att utveckla ett annat verktyg, precis som Eriks organisation, som vi kallar för COVID-19 Global Monitor of Democracy and Human Rights. Vi har fått finansiering av EU för att utveckla den. Där vi använder vårt ramverk för att titta på de åtgärder som har genomförts runt om i världen. Vi tittar på de 162 länderna i världen som vi mäter i vårt index, och så tittar vi på de här åtgärderna för att begränsa pandemin ur en demokrati- och mänsklig rättighetssynpunkt. Och då har vi markerat, dels har vi markerat de oroväckande åtgärderna, de åtgärder som har använts för att begränsa smittspridningen, som anses vara odemokratiska. Och de har vi markerat med en varningssignal, och sen har vi markerat de åtgärder som inte är odemokratiska i sig, som inte bryter mot demokratiska principer i sig, men om de förlängs över tid så kan de komma att bli odemokratiska. Och den här informationen uppdaterar vi varannan vecka, och vi vet ju att åtgärderna fortfarande håller på att ändras från dag till dag, speciellt i Europa men också i andra regioner som är i den andra vågen eller är också i den tredje vågen för vissa länder i Asien. Så att vi försöker verkligen hålla det här uppdaterat. Och det som jag ska presentera idag är bara lite data. Jag tror att det kompletterar väldigt bra det som både Erik och Ilse har presenterat med lite statistik helt enkelt. Jag måste också säga som Ilse att jag jobbar på engelska, så att ni får ursäkta mig om jag inte hittar orden på svenska. Det är mitt modersmål svenska, men jag jobbar mest på engelska, så att ni får ursäkta mig om jag stakar mig. Så det vi ser i vår data, det är att demokratin har blivit kraftigt påverkad under pandemin. Vi vet att det här var en tendens som redan var på väg innan pandemin bröt ut. Från vårt index så vet vi att demokratin var på nedgång innan pandemin bröt ut. Det var ett stort antal länder som upplevde demokratiska tillbakagångar, både i Europa men också i Latinamerika, Asien. Och även i USA så såg vi kraftiga nedgångar de senaste åren. Och det vi ser är att den här trenden har fördjupats under pandemin. Så om vi tittar på de här varningssignalerna då, som vi hade markerat för åtgärder som har genomförts för att begränsa pandemin, så ser vi att mer än hälften av världens länder har genomfört åtgärder för att begränsa pandemin som är problematiska ur en demokratisynpunkt, som bryter mot helt enkelt mot demokratiska principer. Och vi har utvecklat en rätt så detaljerad metodologi som jag kan dela efteråt. Jag ska inte gå in på detaljerna, men där vi har etablerat då kriterier då för vad som anses som odemokratiskt. Men det är ju väldigt oroväckande då att mer än hälften av länderna har infört åtgärder som bryter mot demokratiska principer. Och det andra vi ser i vår rapport är att nästan alla odemokratiska regimer har genomfört åtgärder som anses vara odemokratiska. Och det är ju inte så förvånansvärt. De var ju odemokratiska innan pandemin bröt ut och respekterade inte demokratiska principer eller mänskliga rättigheter då heller, när det inte var en pandemi. Så det är inte så förvånansvärt att de har fortsatt den här tendensen under pandemin. Det som är oroväckande dock, det är att nästan hälften av världens demokratier har genomfört åtgärder som bryter mot demokratiska principer. Vilka är då de här demokratierna som har brutit mot de demokratiska principerna? Det vi ser är att de allra flesta, 70%, är demokratier som var
som hade problem innan pandemin bröt ut. Det var antingen svaga demokratier, demokratier, nya demokratier som hade övergått till demokrati nyligen innan pandemin bröt ut, eller demokratier som upplevde tillbakagångar av något slag, kraftiga eller lite mindre tillbakagångar. Men vi ser ändå att det är 31%, näst 30% av demokratierna som inte hade några varningssignaler innan pandemin bröt ut, att det fanns problem, där vi nu ser oroväckande utvecklingar. Och de länderna måste vi titta speciellt på, för där kan vi se ytterligare nedgångar under pandemin och också efter. Om vi tittar på vårt ramverk då, de aspekterna av demokrati och mänskliga rättigheter som har påverkats under pandemin, så ser vi 7 aspekter som framför allt har påverkats. Här, om vi ser på grafen till vänster, så ser vi de aspekterna som har påverkats mest, där vi ser mest länder som har begränsat rättigheterna. Och det är rörelsefrihet och rätten till folksamlingar. Där ser vi att nästan alla länder i världen med några undantag har infört restriktioner. Men i de flesta, allra flesta fall så har de här restriktionerna genomförts inom ramen för undantagstillstånd, så som Ilse berättade. Och i de allra flesta fall så är de här undantagstillstånden tillfälliga och de begränsar tillfälligt de här fundamentala rättigheterna. De områden där vi ser problem och där vi ser oroväckande utvecklingar, dels så har det varit aspekten som har att göra med val, fria val. Val har ju, hela vallandskapet globalt har ju förändrats totalt under pandemin. Hälften av valprocesserna som var planerade för 2020 har fått senare läggas. Nu har ju flera av dem också hållits till slut under nya förutsättningar och med nya mekanismer då för att försöka att begränsa smittspridningen. Vi vet också att tillgången till rättsväsendet har begränsats kraftigt, framförallt under nedstängningarna. Vi vet också att parlamenten har begränsats i flera länder. Vissa parlament har fått stänga helt och hållet under flera månader. Andra parlament har fått begränsa sin aktivitet medan de försöker då digitalisera. Och här är då statistik på valen som skulle genomföras 2020, 185 val på alla nivåer. Hälften av dem har senare lagts och 92 har ägt rum. Men då de aspekterna där vi ser mest oroväckande utvecklingar, och det här ser vi samma sak som Erik har lyft fram också. Det är kraftiga begränsningar av yttrandefrihet och mediefrihet. Och det här pratar vi om yttrandefrihet lite bredare, för det vi också ser, Erik pratade om journalister som har begränsats. Och vi tittar också på yttrandefrihet mer generellt. Vi vet ju att det inte bara journalister som har begränsats i deras yttrandefrihet, det är också vanliga människor som inte får prata kritiskt om hur regeringen hanterar pandemin i många länder. Läkare, sjukvårdspersonal som kanske har uttryckt sig kritiskt om hur regeringen hanterar pandemin eller hur deras sjukhus hanterar pandemin och som har drabbats. Den andra aspekten där vi ser oroliga utvecklingar, det är personlig integritet och säkerhet. Och där så tittar vi på flera olika aspekter. En aspekt som jag vill lyfta fram är militärens roll. Vi ser i flera länder, i 26 länder har vi räknat, att, och det finns säkert mer, att militären har fått en väldigt stor roll i hanteringen av pandemin. Antingen vad det gäller logistik eller att få igenom restriktioner för covid-19, att garantera att de här restriktionerna respekteras, har militären också i flera länder getts en stor roll. Och det har ökat polisvåldet och det har ökat militärt våld också. Vi ser i 73 länder godtyckliga arresteringar eller att våld har använts excessivt för att genomföra restriktioner. En annan sak som jag vill lyfta fram som kanske inte har nämnts än, det är de här infektionskontaktapparna som har använts i många länder. Nu ska vi se här hur många länder som jag hade skrivit ner. 61 länder har, och det finns säkert mer där också, har använt sig av kontaktappar då för att
kunna kontrollera infektioner och smittspridningen. Och där ser vi också många problematiska utvecklingar, länder som inte har ordentlig lagstiftning för att garantera personintegritet. Och i vissa länder, 10 länder har vi räknat på oss, där de här apparna har blivit påtvingade, och där vi vet att regeringen centraliserar informationen och använder det och kommer att kunna använda det för syften som inte har att göra med att begränsa pandemin. Jag ska inte gå in på det som Erik redan nämnde, men vi vet att det vi ser i vår data är att om vi tittar på yttrandefrihet i stort, och då inte bara medier men också medborgare, människor generellt, så har hälften av världens länder begränsat yttrandefriheten för att bekämpa pandemin genom att använda sig av existerande lagar, eller 12 länder har vi räknat har också passerat nya lagar främst för att begränsa desinformation om viruset, men ofta så är begränsningarna inte berättigade ur en hälsosynpunkt, och speciellt oroväckande är det ju med lagstiftning, eftersom den här lagstiftningen kan ju kvarstå efter att pandemin är över. Så det måste vi kolla väldigt noga på. Jag tror jag slutar där, och sen jag har jättemycket mer att säga, men vi kan ta det i diskussionen. Tack. Eller förresten, jag kanske borde säga en sak, för vi har pratat om alla svårigheter, och det finns väldigt många utmaningar, och vi vet att både för mänskliga rättigheter och för demokrati, men jag vill också säga att rapporten försöker att också lyfta fram fallen som ger hopp, där vi ser en öppning för demokrati, och vi får inte glömma bort dem. Det är inte lika många som fallen där vi har sett problematiska utvecklingar, men de finns, och Erik har nämnt Belarus. Jag tror ändå det faktum att det har varit så massiva protester, det är en positiv utveckling som pandemin har möjliggjort, eller som har påskyndat, ska man säga. Vi ser ju också de politiska förändringarna i USA, vi ser det i Brasilien till exempel, där regeringspartiet har upplevt kraftiga förluster i de senaste lokala valen. Så vi kan också se att politiska förändringar kan ske under pandemin, och öppningar. Vi ser också i Thailand till exempel massiva protester mot regimen, mot monarkin. Och sen har vi också i rapporten lyft fram flera andra exempel där vi ser öppningar, där vi ser parlament, medier, civilsamhälle som verkligen har kämpat mot de här tendenserna, mot regeringar som försöker ta mer makt än vad de egentligen behöver för att bekämpa pandemin. Så vi har försökt att lyfta fram de exempel där politiska aktörer försöker att begränsa de här ytterligheterna. Så att jag ville bara sluta med någonting lite mer positivt. Nu är det slut. Tack så mycket, Annika. Du kan kanske sluta dela din skärm. Så bra. Jag tänkte bara reflektera på lite det av vad ni alla har sagt, men just den här siffran som du visade där, att 61% eller mer, ja precis, 61% av staterna har infört åtgärder som bryter mot demokratiska principer. Det är ju en jättehög siffra. Vad är det så att man, och du visade i och för sig vilka det rör sig om, men är demokratierna så bräckliga, eller är behovet av makt så stort att det är så lätt att ta till de odemokratiska principer, eller vad är det som gör att man har, visste man om det, var det medvetet, och var det bara för att liksom, man tänkte det här måste vi göra för att bekämpa pandemin. Men vad är det som klickar igång när man ändå genomför de här besluten? Tror ni? Det är en fråga till mig, eller? Ja, vi kan börja med dig, för jag tror att alla kanske kan tänka sig svara på den. Ja, ja, men alltså alla världens länder har ju stått inför väldigt svåra beslut där man har behövt väga demokratiska rättigheter och principer mot rätten till hälsa och bekämpningen av pandemin. Så alla länder i världen har ju stått inför väldigt, väldigt svåra val, i och med att det har varit val i många fall, att man måste välja mellan alla länder har ju varit tvungna att tillfälligt begränsa, även Sverige och de nordiska länderna tillfälligt begränsa rörelsefrihet och rättigheter som såklart
liksom vi alla har tagit för givet i alla år som Sverige har varit demokrati, i de 100 år som Sverige har varit demokrati. Där vi ser de oroväckande utvecklingarna, det är ju de demokratierna som jag sa, där vi såg oroväckande utvecklingar innan och där jag tror att regeringar, ja, man kan ju särskilja, det finns säkert fall som till exempel Filippinerna eller Indien kan jag nämna som fall där verkligen regeringen har tagit tillfället i akt och där pandemin har möjliggjort att berättiga mer inskränkningar än vad som kanske hade möjliggjorts om det inte hade varit pandemi. Och de här tendenserna såg vi väldigt tydligt innan i de här länderna också. Och sen så har vi också sett flera länder som där politiska utvecklingar har skett under pandemin, där det har varit regeringsskifte och sådär, och där regeringar kommit till makten som kanske mindre värderar demokratiska principer. Och det är ju de som har haft, dels är det de som har haft tillbakagångar innan, där kanske demokratiska grundprinciper och medborgerliga rättigheter inte värderas på samma sätt. Och sen ser vi också de länder som inte hade varningssignaler innan, där regeringar har valts in under pandemin och där inskränkningar har skett därför att helt enkelt partierna, politiska partierna inte tror på vissa demokratiska grundprinciper utöver val då, som kanske alla håller med om i en demokrati är viktiga, men just utrymme för civilsamhället, utrymme för en fri press. Och sen så står ju världen också inför svåra utmaningar vad gäller, inte bara vad gäller pandemin, men också utvecklingen som skedde innan pandemin bröt ut, det här med desinformation. Hur man begränsar desinformation som kan påverka valprocesser och som nu under pandemin också kan påverka smittspridningen om desinformation sprids, som hur man botar pandemin. Så det är ju viktigt att försöka hitta verktyg och åtgärder för att begränsa den här desinformationen. Men hur gör man det på ett sätt som inte begränsar demokratiska rättigheter? Och det finns ju inte så mycket erfarenhet inom det här området, för det är relativt nytt. Så att jag tror att många världens länder också försöker att gå en svår balansgång, att försöka lära sig hur man hanterar de här nya fenomenen som hade påbörjats redan innan pandemin bröt ut och som nu har försvårats och förvärrats under pandemin. Ja. Ja, jag tänker också att, och Ilse, du var ju inne på det, att om det här blir långvarigt så kanske det här kommer, vissa inskränkningar som har gjorts nu kanske också blir till kränkningar då, så det finns en oro över det, för att det finns ju ändå inom MR-systemet en möjlighet att göra undantag från vissa rätt och friheter. Och, skulle du säga att, så att säga, ser ni den signalen eller ser ni den utvecklingen att det är på väg att bli mer permanent, att som man då skulle kunna prata om kränkningar, eller är det, var befinner sig de här inskränkningarna idag, tror du? Jag håller med Anja att det vi kan nog ännu inte riktigt se. Vi måste vara vaksamma och följa och se utvecklingen nu. Det är för den här balansgången, just att hitta rätt och se under en tid vad det kommer att bli. Men vi har naturligtvis just de här exemplen på länder som vi ser redan innan hade var i en situation som var svår, som naturligtvis har utnyttjat den här situationen. Så det ser vi redan en tendens för i dem. Och vi hade exempel på Filippinerna till exempel, eller andra. Men för resten så tror jag att vi kan inte dra några slutsatser ännu. Men vi måste ju följa det. Och jag tror att det viktiga här är ju då, och jag kommer in på den här lilla positiva biten också, och se om vi kan se också möjligheterna vi har nu att påverka responsen under pandemin. Vi har börjat lära oss lite grann redan hur man kan hantera de här utmaningarna med responser som baserar sig i mänskliga rättigheter. Och jag tror att det är där vi måste arbeta väldigt aktivt för att det blir. Det har vi försökt också med FN redan från själva början, när vi har kommit fram med olika riktlinjer. Både generalsekreteraren
gjorde ju sin den här en riktlinje på policy guidance on COVID and human rights, var en av de första som kom fram, som vi arbetade aktivt med också från vårt kontor för att få fram det här grundbegreppet, att det svaret måste baseras i mänskliga rättigheter, både för att de respekterar rättigheterna och demokratin. Men även för att vi får bättre beslut och bättre vi bygger fram en bättre framtid genom att ha responsen som baseras i hela socialekonomiska systemet och på annat sätt. Så jag tror att här är det ju det att vi det är den här fasen vi måste vara, inte bara vaksamma, men jag tror arbeta väldigt aktivt för att se till att mänskliga rättigheter blir en del av svaret vi ger. Jag ville nämna också i den här biten att jag var precis innan det här, så var jag på ett möte som diskuterade FN 75 idag. Vi har ju 75-årsjubileum som jag nämnde, och det är en rapport, en väldigt intressant rapport som har gjorts där med opinionsundersökning där det har varit mer än miljoner människor inblandade i hela världen som har gett svar på prioriteringar och vad man ser prioriteringar för global och multilateral aktivitet, var det ska ligga och hur man ser FN också och FNs uppgifter i det här. Och det som var positivt, tycker jag, och jag hoppas vi alla gör, är att mänskliga rättigheter kom fram väldigt klart som en prioritering. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg just nu när vi så många år har talat om hur det är den pressen som mänskliga rättigheter har utsatts för och den här negativa sättet att se att det bara går ut för och att det är så många som medlemsstater i FN som inte vill ha med diskussioner om mänskliga rättigheter och också ge press på hela strukturen, hela arkitekturen på mekanismerna i Genève och även på vårt kontor med mänskliga rättigheter överhuvudtaget. Och där ser vi att det finns en förfrågan. Och framförallt så är det ju ännu starkare vad gäller yngre människor som vi ser i det här. Att vi har ungdomar som verkligen säger att mänskliga rättigheter måste vara en prioritering. Och någonting som vi gör tillsammans. Det är naturligtvis deltagande som måste finnas där. Det är inte bara institutioner naturligtvis som ska göra det. Men ansvaret finns ju för institutionerna och FN också. Och jag tror att det här är ett meddelande vi också måste föra fram till medlemsstaterna. Även de som då säger eller som använder sig av de här metoderna och undanflykterna för att sätta press på mänskliga rättigheter. Att det är inte det som motsvarar det behovet som finns och den förfrågan som finns hos befolkningen. Och där tror jag att vi måste se hur vi kan arbeta med det här. Det ena deltagande är naturligtvis en väldigt stor del av det. Att vi får med alla i det här samarbetet. Civilsamhället naturligtvis, inklusive journalister. Men även oss i institutionerna och naturligtvis alla andra akademiker. Och även för att få fram det här meddelandet till medlemsstaterna och få det politiska stödet för att föra fram mänskliga rättigheter igen som det vi baserar oss på. Tack. Ja, jag tänker att om man då har det som en bas, men då krävs det ju också att det finns en transparens och en möjlighet att granska. Och om civilsamhället då riskerar att krympa, om journalister fängslas för att de vill granska hur de här besluten tas. Det vårdar ju inte så gott. Men Erik, vad skulle du säga, vad de här kränkningarna som sker nu då och mot pressfriheten och mot journalisterna, är det just för att man vill se vilka beslut som har fattats och om de har fattats på rätt sätt och om man har respekterat mänskliga rättigheter, eller är det bara ett sätt för regimer att så att säga hitta på saker för att tysta kritiker? Vad är det för någonting som ligger bakom de fängslanden till exempel av journalister? Så, nu hörs jag. Men det är ju som Annika nämnde, Indien till exempel, som ett land där man har begränsat, alltså journalister som kritiserade att människor inte kan gå ut och försörja sig blev censurerade eller fängslade. Samma sak har vi sett i Zimbabwe, Algeriet. Ja, det går att nämna flera länder där
där journalister just har, ja, man har granskat och kritiserat själva liksom regeringarnas svar på pandemin. I Ungern och jag måste faktiskt brukar nämna det. I Sverige så var det ju så att lokalmedia i Eskilstuna inte fick ut dokument från kommunerna för att kolla siffror på hur många, hur det var bland äldre i kommunerna. Även Sverige har vi liksom drabbats av politiker som drar sig för att offentliggöra svagheter i systemet. Och jag tror att det är det som ni alla varit inne här på panelen. Det är ju inte så att vi står inför en ny kris. Det här är ju som jag var inne på. Det är en tidigare kris. En demokratisk kris som vi har haft som nu förstärks så att säga. Sen är det klart att det finns en rad exempel på journalister som har råkat illa ut för att de har varit kritiska tidigare. Och så tar man covid-19 som en förevändning. Vi har en korrespondent från Reporter utan gränser, Khaled Rahren i Algeriet, som sitter i fängelse och fängslades i september. Han fängslades för att han skrev om demonstration. Men han fängslades för att han dokumenterade covid-19. Han hade aldrig rapporterat om covid-19 någonsin. Så att det är klart, det finns ju den typen av förevändningar också. Men jag vill ändå understryka det som har sagt, så att det är just de här svagheterna, men också vi ser ju också styrkorna, civilsamhället, men lite som Annika var inne på, styrkorna i systemet med civilsamhället. Jag menar, i Belarus är det ju en folklig protest. För 5 år sedan vid valet så var den död vid det här laget. Det var en protest då också, men den dog ut. Den lever ju i hela högsta grad vidare. I USA så har man ju visat att medier är en jätteviktig del av demokratin. Utan de traditionella medierna hade ju valet i USA sett helt annorlunda ut. Det är jag helt säker på. Så att jag tycker vi ser både liksom, utmaningar och ja, men det har tydliggjort väldigt mycket vad vi står inför för utmaningar. Och det stod vi för innan också, men det har blivit så mycket tydligare. Jag vill bara säga att om man vill ställa frågor från åhörarna så kan man skriva frågan i det som heter Q&A. Det är det sättet vi kan kommunicera. Jag ser att det är någon som har räckt upp handen här, så att jag måste er skriva frågorna om det är så att ni vill ställa någon fråga till panelisterna helt enkelt. Vi pratar ganska mycket om medborgerliga politiska rättigheter här nu. Vi behöver ju också prata naturligtvis om ekonomiska, sociala och kulturella. Och naturligtvis rätten till hälsa är ju en viktig del av hela behandlingen eller agerandet under pandemin. Och det är klart att det som du nämnde, Ilse, att alla drabbas lika eller något liknande, och det har ju också sagts ibland. Samtidigt så klart att man inte drabbas lika hårt om man är rik kanske som fattig på grund av den tillgång till mediciner man kan få till exempel. Men det finns ju också röster som höjs och säger att just hälsorätten till hälsa har kränkts, och att det handlar mer om diskriminering och att det är det här att det, vissa som får vård och andra inte får vård, och man kanske inte får rätt information heller för hur man ska agera. I Sverige var det också väldigt sena med till exempel med att informera människor som till exempel hade en funktionsnedsättning eller handlade om syn eller så. Att det tog tid till vissa grupper att nå fram och så vidare. Vad har ni sett av just den biten i alla de, för det har ju ändå gjorts med ganska många specialrapportörer har ju begärt in information kring de här frågorna från nästan alla länder tror jag. Så vad ser ni, hur har liksom rätten till hälsa respekterats i pandemin, trots att det naturligtvis är svårt, men har man lyckats att göra det på ett sätt som inte kränker mänskliga rättigheter och människors rätt till en hälsa, till en fullgod hälsa, vad ska jag säga? Jag kanske kan börja, för sen är jag glad att andra fyller på med mer kunskap, men jag ville, det är väldigt viktigt naturligtvis att jag tror också pandemin har visat det som vi alltid säger, att alla rättigheter är sammanbundna, att vi inte ska skilja så mycket på medborgerliga och politiska rättigheter och sociala och ekonomiska, och det talar vi alltid om, universal, indivisible och allt det här, men jag tror att pandemin har verkligen påvisat att det också är så, att vi har ju olika rättigheter och olika aspekter av rättigheter som har kränkts och som är under risk, och det här med hälsa är ju
också där när vi pratade till en början om hur vi har genom pandemin, att det har kommit fram till ytan det som vi alltid har vetat om diskriminering också och jämställdhet, och att det finns de olikheterna i tillgång till hälsa. Det är ju det som ligger redan i grunden. Det är likadant med de andra problem vi har diskuterat redan, att det är ju inte någonting som bara plötsligt hände med pandemin, utan pandemin gjorde att vi ser det klarare. Och det är också just den möjligheten att vi måste ha den analysen för den direkta tillgången, men även de strukturella frågorna, varför det är så. Varför är det så att vissa grupper har väldigt svårt att komma fram? Pandemin, även som de andra aspekterna vi talade om redan, har också gjort tillgången värre för de grupperna som redan var utsatta. Som vi kan se därför just att de har, och det har naturligtvis att göra med hela länken till levnadsstandard och hur och var man bor och var man har tillgång, men även just att marginaliserade grupper och stigmatisering av grupperna. Och vi har sett det framförallt med HBTQ till exempel. Det är redan den stigmatiseringen som fanns har då förstärkt i vissa länder och på vissa sätt. Vi ser det också med migranter till exempel, oberoende om det är asylsökande eller vilken kategori man hör till, att det är väldigt ofta har xenofobin då kommit in och säger, ja, men det är alla ni utanför som har kommit här med det här viruset till oss, och man då inte heller har tillgång till exempel till hälsovård. Men det gäller ju andra, vi ser just den länken till de socialekonomiska, den biten, för det gäller ju också utbildning till exempel. Och där vi ser skillnaden mellan grupperna och vad pandemin har gjort, även nu när vi har den utmaningen att samtidigt försöka fortsätta kontinuiteten på utbildningen när man sitter hemma och använder sig av dator, är naturligtvis beroende på att man verkligen har dator eller att man har internet och man har, och så här ser vi ju världen över. Att det slår väldigt olika, både igen inom länder, olika grupper, men också mellan länderna. Så det här, jag tror att det är en väldigt stor fråga som ligger högst på prioritetslistan med tillgång till hälsan just nu när man behöver den. Men problemet är ju också att vi måste hålla fokus på det så att vi tar itu med de strukturella skillnaderna och som har funnits redan innan, så att vi kan bygga bättre, bygga tillbaka bättre, som man ju säger på engelska i alla fall. Jag vet inte riktigt hur man använder sig av de uttrycken på svenska. Men en sak till som jag ville säga bara också om de här protesterna och situationen som fanns socialt och politiskt engagemanget redan innan, och det civila samhället, och det att vi ser ju. Och där kommer det bli väldigt viktigt att se vad som sker. Det är klart att under en viss tid så har vi haft den direkta effekten som Anlea också har talat om, och Erik på protesterna. Men vi får ju se hur vi nu kommer tillbaka till dem. Och vi ska inte glömma bort att de sociala frågorna var ju en väldigt stark del av de protesterna. Just de här skillnaderna och jämställdhetsfrågorna ligger ju till grunden där, och marginaliseringen som fanns. Och det kommer ju att fortsätta. Så där ser vi också hur de här olika rättigheterna kommer ihop. Vi vet också att en del av de protesterna hade väldigt mycket att göra med korruption. Och det är också för journalister var ju det en väldigt stark fråga för dem, där utsattheten är helt, och våldet mot journalister och så är väldigt synligt vad gäller korruption. Och det är ju tyvärr någonting som också kopplas in i det här sammanhanget och som säkert kommer att fortsätta efteråt. Och sen har vi naturligtvis klimat också, klimatfrågorna. Så allt det här hör ihop. Och de stora protesterna kommer säkert att fortsätta. Det är ju en fråga vi måste ta itu med. Men här har vi också problemet med inte bara journalister utan MR-aktivister och klimataktivister som har ju blivit så enormt utsatta under de sista åren, mer och mer, som vi har sett också med extremt våld ibland som de har utsatts för. Så jag tror att här är det viktigt att vi, just när vi ser in i framtiden, hur vi tacklar alla de här frågorna tillsammans, men naturligtvis de sociala och ekonomiska är väldigt viktiga som underbygger allt det. Får jag hoppa in där,
Jag tänkte bara nämna det som rätten till hälsa då, och det som Ilse säger att liksom de här rättigheterna flyter ihop och hänger samman, och som Annika sa om det här med desinformation har ju ökat. För mig var ju uttrycket infodemi, alltså inte pandemi, var ju lite nytt, eller jag hade hört det sådär, men ja, nu började det dyka upp. Och sen insåg jag att det var ett uttryck som Världshälsoorganisationen hade myntat. Det var inte något som någon hade hittat på tid, liksom nu, utan det är ju ett känt fenomen tydligen. Och det har ju det också förstärkt som allt annat under det här. Och just hur det här liksom, flödet av desinformation och påhittade och falska nyheter och information som dränker den viktiga informationen, rätten till information som människor behöver för att kunna skydda sig och regeringar för att sprida till sina medborgare just kring hälsa. Kashmir har varit avstängt från internet i över ett år. Jag vet inte hur lång tid, det är ju jättelång tid. Det är ju miljoner människor i Kashmir som inte kan tillgodogöra sig information om hur man ska skydda sig mot covid-19. Det är ju skrämmande, tycker jag. Ja, jag tänkte bara lägga till någonting där. Det jag ville lyfta fram det också, att angående frågan om rätten till hälsa. Jag tror att det som pandemin också har gjort, det har satt på sin spets. Saker som vi tyckte var självklara innan. Till exempel just den här debatten och diskursen som har blivit väldigt inflytelserik under pandemin, att auktoritära regimer är mer effektiva att bekämpa pandemin. För vi har ju sett, dels så har vi sett auktoritära regimer som Kina som har så bra sjukvård, och jämfört med vissa demokratier som USA till exempel, och bara för att nämna en, men det finns ju också många i Latinamerika och även i Centraleuropa som inte har bra sjukvård, där det inte finns allmän sjukvård, där sjukvårdssystemet är baserat i stor grad på privat sjukvård, och där pandemin verkligen har lyft fram och rört om i debatten om vikten av universell sjukvård i demokratier. Men även såklart i icke-demokrati, men framförallt i demokrati där man kan ha en sån debatt. Och någonting som jag vill lyfta fram. Det vi försöker göra i rapporten också, det är att försöka slå hål på det här, den här diskursen som har blivit väldigt inflytelserik nu, att auktoritära regimer är mer effektiva att bekämpa pandemin. Och det har att göra dels med vad det Erik sa om tillgången till data. Dels så vet vi inte om de auktoritära regimerna i världen producerar trovärdig data om deras covid-fall. Och vi hörde ju bara förra veckan från CNN ett stort reportage om hur Kina mörklade de första fallen och hur de sänkte antalet fall och att statistiken var riggad. Och att det antagligen har bidragit till att det har blivit en global pandemi och inte bara en lokaliserad epidemi. Så vi försöker verkligen slå hål på den här myten om att auktoritära regimer är bättre på att bekämpa pandemin. Dels kan vi inte lita på auktoritära regimers statistik. Och sen så försöker vi också lyfta fram de demokratier som har varit duktiga på att bekämpa pandemin, som har låga dödstal, som har trovärdig statistik om låga dödstal och som har bekämpat pandemin effektivt genom att hålla sig till demokratiska principer utan att underminera demokratiska principer. Och där försöka lyfta fram Kina och kanske Singapore som undantagen bland de auktoritära regimerna. De allra flesta auktoritära regimerna har inte varit effektiva att bekämpa pandemin, har inte effektiva sjukvårdssystem för att ge befolkningen tillgång till vaccin och sjukvård. Så ja, det måste jag bara säga, alltså, det är ju Kina, att det jag tycker också är en konstig tanke att det skulle vara effektivt. Att vi överhuvudtaget har den här pandemin är ju för att den kom larmade så fruktansvärt sent. Och det vet vi, det är ju ett faktum att läkare, journalister, bloggare i Kina fängslades och har försvunnit. Som hade information om det här viruset för ett år sedan, i november, december förra året. Det är ju rätt
det är ju väldigt teoretisk, hypotetisk tanke, men hur hade det varit i en demokrati där de här människorna hade fått slå sitt larm, informationen hade spridits? Hade vi liksom suttit, visst vi kan spekulera, men alltså jag blir orolig när folk liksom lyfter upp Kina som någon slags gott exempel. Så jag håller verkligen med Annika att man måste vara försiktig när man hävdar sådana saker. Hörrni, vi har bara en kort minut typ kvar av det här samtalet. Min slutliga fråga blir väl ändå hur ni ser på framtiden framöver. Klart att det är svårt att säga vad det kommer få exakt för effekter, men vi ser ju också många ekonomiska, sociala effekter av covid-19. Människor som förlorar jobben, som har svårt att ens en gång att kanske få ut, om även i ett land som Sverige, få ut pengar från det försäkringssystem som ändå finns. Och det måste ju vara väldigt likt i många andra länder och mycket värre. Människors hälsa i det här sammanhanget också. Vi vet inte effekterna av konsekvenserna av covid-19, hur det påverkas, att skolor stängs och liknande. Vad tror ni om framtiden? Vad måste göras för att försöka motverka att det inte blir en ännu värre backlash, både vad det gäller ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter, men naturligtvis också mer politiska? Vad tror ni om demokratin? Vad ser ni som de viktigaste åtgärderna för att försöka att förhindra att det här går helt åt fel håll? Vem vill börja? Jag kan börja. Ja. Ja, alltså vi står ju inför en global, djup, inte bara hälsokris, men ekonomisk och social kris som antagligen kommer förvärras framöver för konsekvenserna av pandemin, men också konsekvenserna av alla åtgärder som har införts för att bekämpa pandemin. Bara till exempel de här åtgärderna för att stänga skolorna, det är många stort antal länder som fortfarande har stängda skolor. Och de konsekvenserna kommer ju kännas i en generation framöver. Inte bara 2 år framöver, utan en generation framöver. En generation av barn som har missat skolgång i 1 år och som kanske inte någonsin kommer tillbaka in i utbildningssystemet. Så att det jag tror framöver är att vi kommer se mycket politisk turbulens. Därför att arbetslösheten kommer att vara hög, fattigdomen har gått upp, vi kommer se många tillbakagångar och folk kommer vara missnöjda världen över. Så jag tror att vi kommer se mycket politisk turbulens. Och det jag vill säga är att såklart så är det ju prioritet att försöka lösa den ekonomiska krisen, försöka förse folk med nätverks... stödprogram för att underlätta den här krisen och att komma igenom den här krisen på bästa sätt och med minst skador. Men det jag tror är väldigt viktigt är att det finns kommunikationskanaler mellan politiker och civilsamhället och befolkningen. För jag tror att den här politiska turbulensen som vi kommer se och som vi är säkra på att se därför att folk är missnöjda och arga, att politikerna visar att de försöker att svara på problemen, att det finns öppna kommunikationskanaler och att den här kommunikationen och dialogen sker på ett konstruktivt sätt så att det inte svallar över och blir kaos, politisk kaos. Så det är nog det jag skulle vilja säga, att det är jätteviktigt att förbättra kommunikationskanalerna och tilliten till politiker, bygga på den och förbättra den så att vi inte går över i politisk kaos. Sen så tror jag också att vi kan se stora politiska förändringar framöver. Vi vet att från finanskrisen 2008-2009, finanskrisen, efter det så var det många populistiska partier som kom till makten, som har fått stort förtroende bland befolkningen i många länder. De regeringarna sitter nu vid makten och måste hantera den här stora ekonomiska krisen. Och när befolkningen blir arg så kommer de bli arga och missnöjda med alla regeringar som sitter nu, både populistiska och icke-populistiska. Och där kan vi se stora politiska förändringar, tror jag, och som kanske möjliggör att vända på den här populistiska vågen som vi har sett det senaste årtiondet efter förra finans- och ekonomiska krisen. Och sen förhoppningsvis då kan leda till demokratiska öppningar.
det var det jag ville säga. Jag hoppar in här då. Jag behöver inte bli så långt, för Annika sa det så bra. Var inte du som skrev in i debattartikeln i Omvärlden om att när ekonomin stramas åt, då sker förändringarna, tror jag. Om jag inte minns fel. Men det är som du säger, det kommer ju att bli en ökad liksom konfrontation här. Folk, dels kommer ju missnöje och en efterfrågan på förändring ske, och dels så kommer ju några krafter att försöka behålla sig kvar vid makten eller kräva en förändring som kanske inte är så demokratisk som den traditionella meningen av demokrati är. Och det som händer då är då de journalisterna, människorättsaktivisterna, författarna, musiker, kulturarbetare som står liksom i första linjen för att rapportera och försvara och lyfta och tala om det här, hamnar ju liksom i frontlinjen och blir mer utsatta än vad de är idag. Så jag tror tyvärr vi kommer att se en fortsatt kris för press- och yttrandefrihet framöver. Men också ett ökat stöd, för man ser vikten av det. Jag stannade. Men början på fortsättningen kanske. Men jag skulle vilja säga, och jag är glad att du också, jag håller med allt som var sagt redan, så bra sagt, så det ska jag inte säga igen. Men jag håller med om dig, Anna, att du säger att det är så viktigt att titta också på effekten av ekonomin, vad vi ser. Det är naturligtvis, vi håller på att förutspå det. Det vet man ju inte heller hur det kommer att gå. Det är någonting vi följer också. Men i alla fall så har vi haft verkligen oroväckande siffror på vad det hela pandemin redan har gjort och vilka konsekvenser det kommer att ha för den globala ekonomin. Och här kommer jag fram till också igen samma gamla poäng om att naturligtvis så slår den väldigt olika i världen. Och det måste ju framförallt vi som har privilegiet att leva i länder som gör, trots alla problem vi har, att vi även kommer ihåg det, hur det så fattigdom som vi har haft har gått, blivit mindre och mindre världen över under de sista åren. Nu för första gången så ser vi att det kommer att bli värre. Siffrorna kommer att gå upp igen av folk som lever i fattigdom världen över. Vi ser framförallt också vilken effekt det har haft i konfliktsituationer eller i de länder som har konflikter internt och även relaterat till terroristiska grupper, men även konflikter i största allmänhet och hur det går på många sätt och vis. Så där har situationen blivit värre. Och det kan ju också ha väldigt långsiktiga konsekvenser som vi måste ta itu med. Humanitära situationen som är så akut i många delar i världen. Vi ser i Jemen, där vi återigen står inför eventuellt att det blir en ren katastrof humanitärt. Men där det inte ens finns tillgång till, och det finns inte det stödet internationellt för att verkligen få fram de resurserna som behövs. Och det är ju inte bara de allra fattigaste länderna, utan vi ser även den här mellangrupper av länderna som just är ekonomin, som ofta inte får tillräckligt med stöd, även vad gäller hela låntagarsystemet och så vidare. Så jag tror att det här, framförallt så måste vi också se till den solidariteten som behövs. Och det kan vi ju bara ha om vi har ett multilateralt system som fungerar och där alla är med på att försöka tackla de här stora frågorna om styrelse, om hur man får tillbaka förtroendet. Förtroendeklyftan finns ju både där också internt i länderna och finns även internationellt. Jag tror att där blir det ju frågan också om hur vi verkligen tar med frågan om deltagande, både som en rättighet. Men även att man verkligen försöker se på att vi har kanaler på alla nivåer, från lokal nivå och ändå upp till internationell nivå. Och framförallt då rollen för också civilsamhälle i brett definierat, för det är naturligtvis alla aktörer jag talar om där. Tack så mycket. Du är mutad, Anna.
Så stort tack till er, Annika, Erik och Ilse, att ni ville vara med oss här i eftermiddag och prata om de här stora och svåra frågorna som förmodligen inte är sista gången vi diskuterar, vare sig i den här sammansättningen eller så. Det är mycket vi behöver följa framöver. Stort tack till er och fortsatt trevlig mänskliga rättighetsdag idag den 10 december. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Hej då. Hej. Hej då. Så hörni, om det är någon som är kvar där ute nu efter vi är färdiga. Vi tänkte försöka samla ihop oss här och tacka för idag. Och jag ska ha med mig min kollega Johan Berggren här på slutet. Jag ska Josefin kanske bjuda in honom så bett honom reflektera lite över dagen. Innan vi säger hej då helt. Där är Johan. Ja. Jag ser dig inte. Nej. Har du Jag ska se. Så. Kanske. Hej Johan. Ja. Johan Berggren är då vår chefredaktör på Ordfront magasin. Så jag har bett honom fundera på några frågor om lite grann och vad han tar med sig av den här dagen. Har du kommit fram till några bra slutsatser, Johan? Det är ett väldigt späckat schema, och om man vill göra journalistik så finns det ju väldigt många ingångar. Jag är lite så här, blir lite ändå konfunderad, för jag följer ändå rätt mycket medier och det är ändå saker som kommer fram här som känns väldigt stora och intressanta, men ändå inte riktigt finns med i den allmänna rapporteringen. En sak, det här som Alice Ba sa, att de hade frågat Ursula van Leyen om hon kunde klara klimatförändringarna som vetenskapen begär, och kommer de kunna sätta åt de länder som bryter mot rättsstatsprincipen. Hon svarade nej på båda frågorna. Det kan man känna, det skulle ändå vara intressant för allmänheten att veta i en större utsträckningen. Och sen så tycker jag det är lite intressant att trots att vi då har haft flera år av någon sorts, det här med flyktingar och migranter och alla problem påstådda och andra som då förknippas med dem i fokus, så är det väldigt lite, alltså medierna har ändå väldigt mycket, mainstream-medierna, väldigt mycket fogat sig efter en sorts radikalhöger, alltså en passion från radikalhögern att hur man formulerar problemen kring det här. Alltså det lilla faktum som smiter in där, bara att 90 000 människor har drunknat i Medelhavet på 2000-talet som hade kunnat bli räddade, tillsammans då med det faktum att nu arresteras och hotas sjökaptener och besättningar och andra då hjälparbetare med fängelse för att de försöker hjälpa dem. Det är en enorm sak. Och då pratar man ju gärna, nej, men det finns ju några här som kanske har en liten konstig muslimsk uppfattning. Ja, jo. Och här dör 90 000. Men det är äpplen och päron som viktas på ett annorlunda sätt. Och om man nu liksom vill, jag känner på något sätt att man får en sorts bild ändå av hur den radikalhögeragendan har ändå tryckt mainstream-medier åt ena hållet. För vad som blir spaltmeter, och spaltmeter är social oro i förorter. Det lämpas på invandrare och flyktingar, helt utan bevisbördor och sånt. Medan faktumet att 90 000 människor har drunknat i Medelhavet är bara, ja, sådär. Så det är sånt där som slog mig. Och andra saker som har gått förbi är väl då den här, att det pratas ju mycket om den här, om pandemibekämpningens olika avarter och vilka som gör rätt och vilka som gör mindre rätt i fråga om det svenska förhållandet eller det brittiska eller hur dumma de är i USA. Men de här rundfrågorna
vad som händer runt och efter och förutom de här pandemilagar och sånt där. Det är inte alls närmelsevis lika mycket diskuterat som en halv icke-fråga som om man faktiskt vågar lita på ett vaccin. Ja. Så det är en spännande dag, verkligen. Kanske lite välpackad. Vad säger du själv? Är du inte lite mör nu, Anna? Jo, lite mör är jag. Ja. Men det som jag ändå tar med mig är väl den här, vad ska man säga, den här diskussionen om hur man på något sätt ändå måste vara de här högerkrafterna lite till lags för att motverka att det finns en rysk agenda och att Putin kommer och stjäl ungen ungefär. Och där känner jag lite obehaget på något sätt, att hur långt ska vi behöva gå då för att förändra de värderingar som ändå finns och är satta där för i det här samarbetet. Så det kanske är något jag kommer att fnula på lite mer framöver. Nu fick jag en fråga här bara, att det var 19 000 döda. Ja, det är förstås rimligare, men jag vet inte, jag hörde 90, men det är klart att det kan vara 19 också. Båda siffrorna är stora för att vara ganska många fler än vad som behövs för att det ska vara liksom en väldigt stor fråga, som det inte är. Men låt mig googla lite grann. Det är enligt IOM, som är den organisation som tittar på just många som drunknar, så är det 20 000 sedan 2014. Ja, 1000 i år. Ja. Så det är fler än så nu hela 2000-talet. Ja, det är snitt på 1000 om året då. Mm. Ja, om det var lika många snugg i terrorattentat så antar jag att det inte hade varit lika tyst om sakerna. Hörrni, klockan är 5 och vi tänkte först att vi skulle få med oss Mikael här från Mångkulturellt centrum för att säga hej då och tack för idag. Han kanske inte gick att få med upp. Josefin kanske kan visa sig lite där, som har hjälpt oss med tekniken och med de utmaningar som ändå blev med ett strömavbrott mitt i alltihop. Så där kommer Mikael också. Men stort tack från Orsons sida till alla er som har varit här idag och lyssnat. Jag tycker väldigt spännande samtal och lyssna på de som panelisterna. Och väldigt roligt att så många ville följa oss.